Vad är det för fel på dig då? Jag har blod i min avföring. Hur tycker du att vi ska gå vidare med vår relation? En relation kräver mycket arbete. Arva! 2 veckor bara du och jag. Hej, hej. Tilla Holmia, vi ska till Laholm. Vi kan inte åka till Laholm. Alla måste åka till Laholm! Men varför det? För att jag har cancer. Jaha, déjà vu. Nej, det var droppen. Jag vill skiljas. Ja, jag har varit helt uppslukad av Rune. Jenny ska gifta sig, jag har skilt mig och du ska bli änka. Borde vi inte nästan fira det här nu, tycker jag? Vet kvinnor, vi älskar en man som är beredd för att slåss för sin kärlek. Du, hästfansen, det där är min fru, du försöker ragga upp. Aj! Men vadå, ska bara han få lov upp? Vet du, Rune här är läkare och faktiskt specialist på just cancer. Satan. Tänk dig bra, Ulf, att Rune kunde ordna hit cellgifter med så här kort varsel.